10-й, подходи под пушку. Я прихожу. Давай. Туда, с тобой. Знаешь? Туда ведь держись. 10-й, я слева от тебя сзади. Понял? Принял. На курсе 180. К исходным. Я ракушкой крышу делаю. Anledningen till att vi startade upp incidentberedskap var nedskjutningen av en DC-3 från svenska flygvapnet och en Catalina som var ute och sökte efter det. Överlevande efter den nedskjutna DC-3. Och det var 2 sovjetiska MiG-15 som utförde den här nedskjutningen. Och att man kunde starta upp sån här verksamhet berodde på att man hade fått tag i radarstationer som klarade av att upptäcka företag utanför våra kuster och ute i havet. Och det man ledde då på den tiden och den jakt vi hade, det var J-29 flygande tunna. Och senare kom J-34 Hawker Hunter. Och ingen av de här 2 hade egen radar. Då var det väldigt viktigt att kunna leda ifrån den här markradarstationen. Det här utvecklades naturligtvis under åren. Omkring 1955 så började man flyga med J-32 Lansen, alltså en jaktversion av Lansen. Och den hade egen radar, vilket gjorde att det var mycket lättare att kunna sista biten in, alltså leda sig själv till kontakt. Så man kunde identifiera de flygplan som det var aktuellt att titta på. J-32 var med ganska länge. Sen i början på 60-talet kom J-35, Draken. Här hade vi ett flygplan med egen radar som blev bättre och bättre. Vi är framme så långt då, så att jag själv kommer med 1972. Så är jag med i matchen och får flyga sådana här uppdrag. Och i början så fick jag vara rote 2 med en äldre förare som rote 1. Det var mycket intressant det här. Det var ju, man kan kalla det för kontakt med verkligheten. Man visste sällan vad man startade emot. Man fick ett uppdrag alltså utav en jaktledare. Man satt i olika beredskapsgrader. Var det bra väder då satt man i 5 minuters beredskap. Och det innebar att man hade flygkläderna på men ingen hjälm och ingen flytväst. Och flygplanen stod igång faktiskt ute på plattan med strömmen till. Fick man då ett larm när jaktledaren kopplade upp sig gentemot oss, då kom det först en signal. Då blev man på tårna ordentligt. Så att innan han hade börjat prata, då hade man ju dragit igen isolerdräkten och tagit på sig flytvästen men inte hjälmen. Och sen så berättade ju han då vad det var för någonting. Att vi har ett okänt företag öster Gotland. Jag avser att ta upp er i högsta. Vi satt ofta väldigt nära flygplanen. Så det tog ju bara någon minut så satt man ju i fastspänd och klar. Och eftersom allting var igång i flygplanen så hade man ju bara trycka på startknappen till motorerna och stänga huven, så var man ju igång. Man gjorde en kurvledning där man kom alltså ungefär från sidan och jagade ifatt det här målet. Och var det då ett större företag, alltså typ ett bombflygplan från Sovjetunionen eller en signalspaning från NATO, vilket det kunde vara ibland också, då såg man ju den på ganska långt håll. Var det däremot någon mindre flygplan, typ Su-15 utav ryska jakten eller något liknande, då tog det längre tid. Man kanske till och med upptäckte det på radar för innan man upptäckte det med ögonen. Och så gick man in och hade man då order identifierad, då gick man in på en på vardera sidan om det här flygplanet och så läste man nationalitetsbeteckningar, siffror, vad det var för typ. Och sen ofta så sa man ju kanske bara att det var en Tu-16. Det andra skrev jag ner på knäblocket, för det skulle man inte prata om på radion. Det var ju lite hemligt det här också samtidigt alltihopa. Visbybasen var ju
bra på det viset att man tog ju in landstället och så var man ju nästan ute vid Östergarn eller på andra sidan Gotland direkt. Vilket gjorde då att man sparade väldigt mycket flygtid och framförallt så hade man mycket mer bränsle med sig. Och vid ett tillfälle som jag gjorde en start från Visby, då var jag roterchef, hade jag kommit så långt så jag ledde roten. Så fick vi okänd precis vid Östergarn på omkring 5-6 tusen meters höjd. Och jag ser det här flygplanet ganska tidigt, att det blänker till. Det är ett flygplan som svänger. Och då är det en sovjetisk Su-15. Han har inte kränkt, men han var precis inne vid territorialgränsen. Han vrider inte på huvudet föraren i det flygplanet, utan han tänder efterbrännkammarna. Det är 2-motorigt flygplan det här. I ett rökmoln så försvinner han österut. Och vi avbryter. Men under det passet sen, Sovjet hade någon typ av övning. Så innan jag hade landat så hade jag identifierat 7 stycken olika flygplan, både från Sovjet och från NATO. Fördelen med det här var då att vi var på Visby, så att vi hade soppa till det här då, att kunna identifiera. Sovjetunionen hade alltid fullt bestyckade flygplan. Su-50, jag vet inte riktigt vad de hade för robotar med sig, men det hängde rätt mycket grejer på de vingarna. Och det var också sagt i bestämmelsen att skulle man avvisa någon så skulle man göra det med ett beväpnat flygplan. Man fick inte göra det med en obeväpnad. Åren går och vi får JA-37, alltså jaktversionen av Viggen. Och den gjorde ju med sin fantastiska radar det mycket lättare. Då kunde man se i princip allting. En stor annan skillnad var att vi hade mycket mera bränsle med oss och flög man inte så väldigt fort så hade man långa patrulleringstider. Incidentberedskapen alltså var ju någonting som vi skötte egentligen 24 timmar varje dag, varje vecka, året runt. Och ibland hände det också att det uppstod någonting, verksamhet som inte någon hade tänkt sig eller kunde förutse. Det kom ut till exempel extra många bombflygplan från Sovjetsidan och flög. Och då sa jaktledaren att ni får fortsätta i 4 timmar till mot den tiden som var tänkt att man skulle gå av då. Och det gick ju bra. Däremot så var det ett problem det här om det var väldigt mycket verksamhet och vi flög mycket, alltså typ 4-5 pass. Sen skulle man inte flyga mer, det blir för jobbigt. Och då hände det ibland att man tog upp en rotor till ifrån något annat förband kanske till och med. Det finns ju en incident som inte jag var med om men som det skrevs om en hel del och det var ju när någon amerikansk president hade varit jag tror det var i Finland och genade över Sverige ner vid Kalmar och blev ju antastad av fiskeroten då för han kränkte ju faktiskt svenskt territorium utan tillstånd. Vad gäller kontakt med andra flygplan var det ibland ganska trevligt med framförallt NATO-flygplanen. De satt och vinkade åt det med kartor. Och tvärtom var det med sovjetiska bombarna, framförallt de här Tu-16 och Tu-22. De gillade inte att man var nära dem. Vi gjorde så med fiskuppdragen att vi startar på allting. Vi startade även när vi insåg att vi inte skulle hinna ifatt. Det vill säga vi var lite sent ute. Och det hade att göra med det här att visa flagg som vi sa. Alltså vi såg vad ni gjorde, men vi hann inte dit. Och det var ibland lika viktigt det. Att ha koll på dem så att säga. Och att stridsledningen hade koll på vad det var för någonting ungefär som kom. Sovjetunionen de bytte ut sina kustnära jaktflygplan och deras motsvarighet till incidentberedskap i början på 80-talet och fick MiG-29. Och det var i klass med våra JA-37 och då hade de plötsligt mycket mera bränsle med sig och kunde agera mycket mera ute i Östersjön än vad de hade gjort tidigare med Su-15. Och naturligtvis en helt annan radar. Dock var Sovjetsystemets radarledning och så vidare var ganska stelbent så att de var väldigt bundna till själva stridsledningen än att titta på någonting själva. Dock hände det att vi svängde några varv. Jag själv gjorde det vid ett tillfälle när
en rot MiG-29 kom ut emot våran karavell. Och de avbröt det och jag svängde med dem. Men de hade väldigt bra svängprestanda även på höjd, så att efter ett varv ungefär då var ju de i häcken på mig. Och då gjorde jag en dykande sväng neråt, västerut och försvann hemåt. Och insåg att de här ska man inte svänga med hur som helst. En annan intressant grej i det här sammanhanget, det var vid ett tillfälle vi stod på Bråvalla och det var med JA-37. Och då hade MiG-29-roten varit ganska närgången. Så det gick ut en order alltså om att det skulle startas. När MiG-29 var på väg ut då skulle vi starta och försöka se till att de inte gick in på karavellen. Och vid det här tillfället så var vi lite på efterkälken i och med att vi startade på Bråvalla. Men då steg jag upp till 8000 meter över kusten och sen så tände jag efter med kammaren så mycket det gick och accelererade. Och när jag var framme vid karavellen då hade jag Mach 1,78, alltså väldigt hög överljudsfart. Och såg MiG-29, då var inte framme. Men de såg våran rote och svängde undan. Så jag svängde in emellan karavellen och MiG-29 och då avbröt de och det kändes ju väldigt bra. Jag minns ett tillfälle när vi stod i beredskap på Kalmar så fick vi order om start mot okänt företag och det visade sig vara sovjetiska Tu-16 bombflygplan som kom i 3 grupper. Och när vi hade fått tag i de första så svängde vi norrut och mötte hela det här gänget. Och de fällde remser som en typ av störning. Vi flög norrut ganska länge och mötte hela tiden nya 3 grupper med Tu-16. De gick in vid Kaliningrad där någonstans och antagligen bombade på något mål och sen så kom det ut nya flygplan hela tiden. Och då fick jag den där obehagliga känslan att om de mitt för Gotland svänger höger så är de där inom 7 minuter. Och vad gör jag då med min enkla rote och mina kanonkulor? Inte mycket. Nu hände ju aldrig det här som värde. Däremot hände det en annan speciell grej för mig när vi tog en långsamtgående Östergotland som flög på väldigt låg höjd och med relativt låg fart. Vi visste ju inte vad det var riktigt. Men när vi fick tag i den så var det en sovjetisk B-12. Det var alltså en typ av flygbåt, en 2-motorig maskin med turboproppmotorer som ubåtsspaning och ubåtsjakt. Ofta så drog man i farten lite grann när man skulle möta de här för att kunna läsa siffror och bokstäver på dem. Och i det här fallet så blev det att vi mötte dem istället för att jag hade ju tänkt att gå in bakom dem men de svängde emot. Eller den svängde emot så att jag mötte den här istället och så plötsligt så pekar han på och det är väldigt obehagligt för den som vet hur det här med att flyga när någon pekar på en. Och gör man ingenting så kommer man ju kollidera till sist. Så jag fick ta upp i skyn fast jag inte hade så mycket fart. Men jag kom undan. Det var, kan man säga, en obehaglig upplevelse. Och det hände då och då att de gjorde på det här viset. Det var väldigt mycket verksamhet ibland. Vid de här tillfällena så var britterna ute med sin Nimrod. Fransmännen kom med en DC-8. USA kom med RC-135. Tyskarna låg på låg höjd med en Breguet Atlantic. Vi själva var ju naturligtvis där ute med våran karavell så det var ganska mycket flygplan som just lyssnade på Sovjetunionen. Så att det var många att ta bilder på. Vissa bilder släppte man ju aldrig eller använde som en handelsvara gentemot framförallt NATO. Där det byttes bilder faktiskt som vi fick ju information av dem naturligtvis och vi släppte en del till dem på det här viset. Incidentberedskapen har ju fortsatt trots att Sovjetunionen föll omkring 1990 där den sovjetiska verksamheten ute i Östersjön blev lika med 0. Med åren så försvann ju JA-37 och vi har fått en ersättare i form av JAS 39 Gripen. Och idag så har man samma typ av incidentberedskap som man hade då. Och det är ingen större skillnad. Man har väldigt bra radar i JAS 39. Väldigt sofistikerade radarsystem vad gäller att se
flygplan på långt håll och även på låg höjd.